Tja tja på, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi reagerat på era lag. Äntligen, det var jävligt länge sedan jag gjorde en sån här video. Och det var jävligt länge sedan jag satte mig här och bara spelade in en YouTube-video för er. Så det ska bli jävligt kul. Jag vet att jag inte laddat upp så jättemycket videos de senaste 2 veckorna tror jag. Men jag har mina anledningar, okej? Okay? Jag har haft så mycket att göra och inte bara det. Alltså det är svårt för mig att hitta tid att sitta här och spela in en YouTube-video. Så oftast så brukar det bara vara att jag spelar in när jag streamar och så bara lägger ut highlights. Så det är så det har varit senaste, men jag ska försöka lägga ut mer när jag sitter här bakom skärmen och bara chillar och inte chillar men snackar och gör en YouTube-video off-stream, så inte allting är från stream. Så gällande streamsen, jag kommer streama idag klockan 18-19 tiden, så kom in i streamen. Länk finns i beskrivningen till min YouTube, till min Twitch-kanal. RamiboyPlays heter jag på Twitch, så gå in och checka mig, gå in och följ med dömet. Vi går emot 20 000 följare på Twitch. Jag tror vi tar 500 följare ifrån. Så om ni inte följer mig på Twitch, gå in och följ mig. Alltså det är jävligt, jävligt bra stream. Vi har inte en enda normal stream. Alla streams är banging streams. Okej, okay? Det är bara banger efter banger efter banger. Så följ upp på Twitch för att inte bli så här banger streams. Nej, men seriöst, följ upp på Twitch, det hade uppskattats. I alla fall, jag ska snacka jättemycket med det här i introt. Jag hoppas att ni alla haft en bra dag. Och vi hoppar rakt in med lagen helt enkelt. Så om vi går in på den här scenen så kan ni se, här är min Twitter. Jag heter RamiboyPlays på Twitter för som vill följa mig och inte följer mig redan. Jag brukar lägga ut på Twitter när ni ska skicka in lag till mig och så vidare. Jag skickade in förresten, innan vi gör det så vill jag bara säga att jag vill bara tacka er allihopa för jag vill bara tacka er allihopa för supporten senaste månaden under maj på Twitch. Vi hade en charity stream månad, vilket betyder att vi körde en stream där vi alla pengar som kom in på mina streams skänkte vi till Palestina. Eller kom vi skänka till Palestina under maj. Så jag vill bara ge en stort shoutout till alla som deltog i den här och skänkte pengar med mig och hjälpte till att samla in pengar. Vill ni skicka in pengar till den här vill ni också vara delaktiga och skicka in pengar och donera in pengar till min charity månad. Jag tror vi är uppe i 15 000 kronor som vi har samlat in totalt. Så det är jävligt nice, alltså det är riktigt kul att se. Så om ni vill vara delaktiga i detta så kommer jag lägga ut min Swish-nummer här. Som ni ser på titeln, som ni ser här så står Swish-numret om ni vill vara delaktiga och swisha in pengar. Ni som swishar pengar, skriv hashtag Palestina, att det är Palestina, så jag vet vad ni donerar till. Så jag räknar med det liksom. I alla fall, vi går tillbaks till reagera på era lag och så ska vi kolla på dem, på era lag helt enkelt. Jag typ kan inte snacka alltså. Det var länge sedan jag spelade in en video så det känns så här konstigt att sitta här och bara snacka framför en kamera. Men i alla fall, jag la ut en tweet den 26 maj, okej, det var typ en vecka sedan. Där jag ska reagera på era lag, jag skrev inte i mina DMs era clowns. Okej, jag kallar inte det för clowns, men ni förstår vad jag menar, okej, right? Så skicka inte in i mina DMs, skicka under den här tweeten. Oh shit, 69 likes, the fuck. All right. I alla fall, så första lag som kommer upp här är Mr. Edin. En av mina följare på Twitch, en av mina mods på Twitch. Han har det här laget, vänsterytter och vänsterback har han Jordi Alba och Vasquez. Så jag tror inte ni ser det, nej det gör ni inte. Men det här är ett riktigt, riktigt jävla bra lag. Jag rekommenderar dig, Mr. Medin, att börja uppgradera Cancelo mot hans Team of the Season. Edin eller Medin, vad sa jag, minns inte, skitsamma, vet du vad, Edin menar. Cancelo, ut med Cancelo, in med hans Team of the Season istället. Jag vet att du är bara så fan, eller hur? Så, och var Messi. Messi, jag har Messi också, han är en av mina favoritspelare på det här året på FIFA. Så han är så sjuk. I alla fall Bruno Fernandes. Coutinho däremot, jag är inte stort fan av Coutinho, jag måste säga det. Jag har själv Coutinho, jag gillar inte han så mycket. I alla fall, Nisse kommer med det här laget. Martinez, Barea. Ett roligt lag alltså, jag hade inte sagt att det här är fullmeta lag. Men det är ett roligt lag. Eller det är ändå, jo det är ändå fullmeta hade jag sagt. Typ, backlinjen är 100% meta. Du har en bra ytter, alltså Sancho, en höger mitt. De Paul vet jag inte hur bra han är. Vi har Martinez, Aguero. Det är ett roligt lag, alltså roligt offensivt, roligt försvar. Eller roligt. Det är ett bra försvar. Jag rekommenderar inte att uppgradera någonting. Om det är någonting så hade jag sagt faktiskt ta ut De Paul. Om du kan det, för det är det enda jag hade sagt. Annars ser laget nice ut, jag gillar det. Sjuka mittbackar har du. En riktigt jävla sjuk backlinje. God damn. Okej, nästa lag.
4-1-2-1-2 in game spelar. Byter in Shaw som mittback istället för Tidibo. Så du spelar Luke Shaw som mittback där. Låt oss se hur många rats vi kommer ha som skickar in sina lag till mig idag. Det ska bli jävligt intressant. Inte för att jag kallar en rat, men i alla fall. Hey, en till som har Martinez. Martinez och Barea, intressant. Team of the season, Messi. God damn, du har säkert packat honom. Socrates moments, Garincha moments. Hey, jag gillar ditt lag alltså. Det är också ett riktigt nice lag, jag ska inte ljuga alltså. Så här kör han in game. God damn. Tror du det finns något sätt att göra så att du kan starta mot Tudib, starta Luke Shaw istället? För när du byter in spelaren så kommer han in med 5 kemi. Så jag hade gjort någonting så du kan starta med Luke Shaw istället. Typ in med Van Bissaka eller någonting och sen köra. Ja, jag vet inte. Jordi Alba är också ganska bra faktiskt. Jag klagar inte på honom. I alla fall nästa lag. Vi har en fembackslinje. Rat! Xavi moments dock. Nice. Baggio. Jag vet inte. Jag har mött Baggio ganska mycket senaste. Är det en ny trend? Varför använder alla Baggio helt plötsligt? Jag förstår inte riktigt det där. Men ej, om Baggio funkar för dig. Och var har de? Ronaldo guld. Eller hans... vanliga 92 rated. Cancelo går att uppgradera där. Jag hade sagt att ut honom mot hans team of the season när du har råd. Eller hans short of the final. Båda funkar liksom. Haaland är röd. Wow, det där är en riktigt nice röd att packa. Alltså, eller att få. Inte lika bra som min röd Neymar. Men okej, okay, jag ska inte vara sån. I alla fall, mitt konto blev hackad. Kört i 2 månader. Okej, okay. Kunde. Julians. Okej. Kunde. Alltså jag hade ju sagt uppgradera de här två. En, två, tre. De här tre. Ja, din centimit och dina mittbackar hade jag uppgraderat next, hade jag sagt. Lingardinho, Gerard, Coutinho. Alltså det är ett jävligt bra lag för att ha kört 2 månader. Alltså kom igen, det är ett riktigt bra lag. Jag måste ge dig shoutout för det här laget som du har fått ihop i 2 månader. Det är jävligt nice. Det är, spelar man objektivt och grindar det spelet så kan man få det här hur rätt som helst. Absolut, GG's. Bra jobbat alltså, jag är stolt över ditt lag. Waman, Waman van. Okej, okay, Van Basten, inte ofta jag ser honom. Alltså, moments Van Basten. Vi har, okej. De här måste ut tror jag. Eller om du kan få in Dumfries Team of the Season och typ ta ut. Eller vet du vad skrev du? Du skrev ett meddelande här. Okej, så här kör du in game. Ja, nej, det här är ditt nya lag som du vill bygga. Jag hade sagt in med Dumfries Team of the Season. Om det är någonting du kan göra också här är han här mittbacken. Blind och han andra. Jag vet inte hur bra de där är, men om du kan få in typ Lacroix och typ en annan mittback i den ligan där med Eredivisie så hade det varit jävligt nice faktiskt. Jag gillar ditt lag alltså. Inte ofta jag ser sådana här lag, men kör till dig som inte kör fullt med ett lag. Hazard, jag vet inte hur bra han är, men det är också en spelare man kan uppgradera egentligen. Right, så där, nu kan ni se musen också på skärmen. Så ni kan se vart jag pekar och sånt. Jag visste inte att ni kunde se det, men i alla fall, nästa lag. Som sagt, Hazard går att uppgradera där mot typ Nangolan. Inte Nangolan, vet han, Lukaku. Eller typ Carrasco. Kanske du kan få in där också. Hela laget alltså, kör till det här laget. Nice lag, shout out Arnels, du behöver en hög rytter. Det här är svårt att få in en hög rytter där. Du har Carrasco, du har Suarez. Du behöver egentligen bara en hög rytter som kan spela def. Vänta, vart? Du körde Angolan. Okej, never mind. Du behöver bara legit en ytter där. Det är svårt, men typ, jag vet inte hur mycket coins du har. Du har inte skrivit hur mycket coins du har, men fan alltså. Du behöver en ytter, en högrytter. Det är så jävla svårt att komma på någon. För det finns inte många högryttrar. Ni som kollar på den här YouTube-videon, kommentera gärna i kommentarsfältet ifall ni hittar en högrytter. Eller ni som kollar på den här YouTube-videon, ni kan gärna hjälpa dem som skickar sina lag också. Skriv i kommentarsfältet vad de kan uppgradera och sånt. Så kan ni skriva en timelap liksom. I alla fall, en högrytter. Jag vet faktiskt inte vem du hade kunnat köra här. Det är riktigt svårt att hitta en högrytter. Messi hade jag spelat med, men ja, då inte full kemi, men ja, jag hade kört någon off-cam där istället för att det är fett svårt att länka. Warriors, vänta, jag måste bara ge en stor shoutout till Warriors. Warriors är, jag följer inte ens Warriors, jo jag följer visst, det här är mitt andra konto, det här är mitt andra Twitter-konto, all right. I alla fall, jag måste ge en stor shoutout till Warriors, okej. Warriors som, jag måste bara säga, han är den toppdonationen under hela den här Palestina-streamen, Palestina-månadsstreamen där vi samlade in pengar hela månaden.
Han är den som supportade, alltså så här, med, när det kommer till donationer och sånt. Han till, alltså han, jag måste bara säga, jag måste säga en stor shoutout, okej? Okay? Much love Warriors. Du maskin. Tack så mycket för supporten. I alla fall, Essien, Cantona, Messi, Kimmich, bror, vad är det här för lag? Alltså hade jag sagt en grej här så hade det varit... Vänta, har du fått... Hur har du Messi Team of the Season, bro? Va? Jag fattar ingenting. Jag var inne på ditt konto för typ en månad sen och du hade inte ens i närheten av det här laget. Wow. Det här är det sjukaste laget jag har sett för idag. Bror, du sitter och flexar ditt lag. Vad vill du att jag ska säga? Låt mig gå vidare istället. Vi går vidare. Mitt lag. Lyssna. Ni som kollar på den här YouTube-videon, kan ni bara lyssna, kommentera bara RAT, okej? RAT, R-A-T, råtta. Kommentera bara RAT i kommentarsfältet. För den här killen är en RAT. Han försöker inte visa sitt lag. Han vill bara visa hur RATIG han är. Hur råttig han är, alltså. Vi går vidare till nästa lag, som är ett riktigt lag här. Romero. Nice, jag gillar Romero, du har De Jong. Det är jävligt många som har De Jong, det här kortet kan nog vara den bästa mittfältaren på spelet. I alla fall 4-3-1-2. Byter in Ronaldo mot Daglish direkt. Okej, vilken Ronaldo byter du in, hans guld eller? Eller hans team of the season, team of year, inform, vilken är det? Kommentera. Barella, jag vet inte om han är, jag tror han är Amiri, jag är inte säker. Jag gillar hur du har länkat upp honom. Tabsoba kan vara den sjukaste mittbacken på spelet. Jag gillar din Davis, jag gillar Cuadrado, Romero. En grej jag hade gjort här, kanske försökt starta Ronaldo om det går såklart, annars jag vet att det är jättesvårt. Du kan ju få in Ronaldo där och starta honom så får han en länk med Cuadrado. Jag vet inte riktigt hur du vill göra det där, men jag gillar inte, jag är inte ett big fan att byta in spelare för jag vet att de kommer in med 5 kemi, så ja, det är den. Oh my god. Vad är det för rat som jag ser? Dude, jag klarar inte av att säga fembackslinjen, man. Nope, jag kommer inte kolla på det där laget. Du har fembackslinjen, nope. Mina ögon klarar inte av att hantera det där. I alla fall Lozano med, det här laget kan vara ett nice lag. Vänta, du har en babu. En till rat. Vet du vad, hela den här videon är rat, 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 rat. Okej, okay? Råttor överallt, hela högen. Alla 200 personer har skickat sina lag till mig. Rats. I alla fall. Nej, kör till er i alla fall som supportar mig och skickar in era lag. Byt målvakt. Det hade jag rekommenderat dig. Du kan skaffa in fransk målvakt. Eller vet du vad? Jag ska inte kommentera målvakter. För målvakter är olika bra för allihopa. Det här kan vara bästa målvakt för spelet för honom. Jag vet inte. I alla fall. Det här laget hade jag försökt få in Jordi Alba som vänsterback istället för Jarre. Hade jag sagt. Så det är mitt tips till dig. Annars är laget 10 av 10. Inget fel med det där laget. Ja, jag är en rat. Men om man ska vinna, ja, det är sant. Lyssna, kolla. Ibland så måste man vara en rat för att vinna, eller hur? Man kanske behöver göra allt för att vinna, jag vet inte. Jag gillar inte att vara rat, men ibland så måste man vara rat kanske. I alla fall. I alla fall. Messi, Llorente, Lewandowski, Koundé. Vet du vad, så ratig är du inte. Du har en babu. Inte så mycket mer än så. Okej, okay? Jag gillar ditt lag. Jag respekterar ditt lag. Vet du vad? Det är ett nice lag, okej? Okay? Jag är ett fan av det här laget som fan faktiskt. Det här är ett lag jag hade kunnat spela med. Lewandowski ser ganska bra ut också med sina nya 5-star skill, 5-star weak foot, så GG's på den. I alla fall, här har vi ett... Bror, är det här november? Har FIFA kommit ut igår? Det ska jag vara, okej? Okay. Nu ska inte jag sitta och rätta era lag, nej. Hey, du behöver ta ut de här tre guldspelarna. Och en Ndombele, ASAP Rocky. Alltså nu, du måste ta ut den så fort som möjligt. All right, för det här laget, de här fyra spelarna, de kanske Aouar också. De är inte nog enough. Alltså nu under, vad är det? Juni. Fan, FIFA 22 är ute snart, men nej, hey, länka inte ert lag för jag kan inte klicka på dem. Arvid, kommer du med det här laget? Haaland, Aguero, Messi. Oh my god. Hey, vet du vad?
Du har Gomez. Jag har sagt till dig, om du vill skaffa nya Gomez SPC:n. Jag tror han går för 400 eller 500k. Du har säkert fodders. Jag ser din bänk, du har jävligt mycket fodders. Så du kan skaffa Gomez nya SPC istället om du vill det. Insigne är nice, Cuadrado är nice. Jag gillar ditt lag, Balak. Jag är inte big fan av Balak. Jag hade hans moments, jag lämnade in den SPC. Jag packade den i ett moments pack. Så hej, jag hade sagt till dig, försök skaffa en bättre version av Gomez. Eller så kör du Walker som mittback där. Annars är laget jävligt nice. Jag är big fan av det här laget. Jag gillar dina sittelänkar med Barca-länkar. Och sen har du Serie. Och du har lite olika ligor. Jag är ett stort fan av det här laget också. Vet du vad, de flesta av er har nice lag som ni skickar in alltså. Men sen så har vi såna här lag som har fembackslinje, som har Rio, Capita, Mbabu, Hernandez. Ja, du behöver ett par mittfältare, för jag ser inte en enda centimeter i ditt lag. Så ett tips, skaffa en centimeter. Jo, vad är det här för bild? Hallå? Ah, mina ögon, bro. Jag tror inte jag klarar av att se den här bilden, men jag kan kolla härifrån. Okej, han här, Zakaria, måste ut i detta laget, hade jag sagt. Mendy, tänk, vem fan använder Mendy i juni, right? Sluta. Jag vet inte varför de laddar mycket idag, de här bilderna, det tar lång tid att ladda. Deko. Kulusevski. Skaffa Kulusevskis Future Stars, hade jag sagt i så fall, han är ganska billig. Klosterman är fan sjuk i huvudet fortfarande i år. Alltså, till och med nu har jag problem att möta, vad heter han, Klosterman. Jag har legit problem att möta Klosterman. Jag mötte Klosterman i Weekly League. Jag hade fan problem att göra mål. Jag vet inte varför. Guldkort, ja. Davis, försök skaffa hans team of the season. Men du har 50k, så det blir svårt. Cuadrado. Nej, men jag hade sagt till dig, bara försök uppgradera Kulusevski just nu för tillfället. Sen kan du ju uppgradera andra laget. Alltså, resten av laget med tiden. När du har mer pengar och så vidare. Har spelat i en och en halv månad. Och har det här laget. Okej, okay, så det du måste jobba på nästa här är att skaffa, ta bort han där Mendy och skaffa den nya Mendy i Real. Det hade jag sagt till dig. Jag vet att Mendy kanske inte är det bästa att spela med just nu, men om du måste spela med guldkort, vänsterback, så är det Mendy. Mané kommer fortfarande ha 7 kemi där. Kanté får 8 kemi tror jag där. Ja, kemin fuckar lite där, men hej, vet du vad? Bara försök skaffa mer coins, hade jag sagt till dig. För det är svårt att göra så mycket med sådär lite coins alltså. I alla fall, vad var det för lag? Jag kollade lite ens på det. Kent. Jag kan inte se. Jag vet inte vad. De flesta av er har typ lämnat in sina klubbar, sina lag i SBC och så vidare. Jag scrollade lite ner här för att inte missa dem här nere. Pelé, oh my god. Ulrik, the fuck is this, skit? The fuck is this, bro? Yo, Ulrik, Coutinho, Coutinho. Coutinho kan inte avsluta. Jag älskade Coutinhos guldkort, men hans flashback kan inte avsluta. Jag vet inte vad det är för problem där. Jag kan inte avsluta med hans flashbackkort. Jag har den i min klubb. Han sitter på bänken, snart ska han sitta på reserverna. Så det är det jag har att säga för det där. Jag kommer scrolla lite mer här. Jag väljer inte, jag sitter legit och scrollar ner här bara. Vi tar det här laget, Ali. Bellingham, Werner. Det här är sista laget vi kommer kolla på för videon. Det här laget är också jävligt nice. Jag har ingenting emot det här laget. Riktigt, riktigt kul lag. Jag vet att du är Dortmund-fan, du är Bundesliga-fan. Så, kör med det laget ni är fan av. Eller med den ligan ni är fan av. Det hade jag sagt för er som försöker ha kul med spelet. Jag kan se att den här killen har kul faktiskt med det här laget. För det är ett roligt lag alltså. Har inget emot det här laget. Werner som har säkert redan fått sin upgrade för att vinna Champions League. Så GG's på den. Han kommer bli 93 rated. Så hey, nice. I alla fall, jag vill bara säga tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Jag vet inte göra den så jättelänge. Jag vet inte göra den så lång. 19 minuter är ganska långt, så det där räcker för det. I alla fall, om ni vill ha mer såna här videos där jag reagerar på era lag, kommentera det i kommentarsfältet, like den här videon så jag vet om att ni tycker om det. I alla fall, om ni vill donera till Palestina,
Och det som händer där, till sjukvård och så vidare, här har ni Swish-numret. Och bara skicka ett meddelande och skriv typ Palestina eller till Palestina eller hashtag Free Palestina. Så vet jag att den donationen går dit, så kommer jag lägga in den till insamlingen som vi har igång. Och donationen kommer ske offentligt också, så ni kan se att jag är 100% äkta. I alla fall, jag vill bara tacka er för att ni har kollat på den här videon. Vi ses i min stream idag, 20, runt 18-tiden. I alla fall, ta hand om er allihopa, vi ses i nästa video och yes. Ha det! Peace!